Vi börjar här i Sverige och domen mot Swedbanks för detta vd igår. Birgitte Bonnesen dömdes då till ett år och tre månaders fängelse för grovt svindleri av Svea hovrätt och det efter att ha friats i tingsrätten. Vi har nu med oss Mats Kviberg. Välkommen hit, Mats. Tack. Ja du, Det här beskrivs som en historisk dom, oväntad av många. Du har ju själv varit inblandad i ett inte helt olikt rättsfall. Hur, hur känner du? nu? Nej, men, om man har gått igenom det som Birgitta har gått igenom så är det ju straff nog. gott och väl. Och hon skulle ju få någon viss straffrabatt, för jag. jag vet inte hur mycket det innebär. Men... Men jag har inte satt i jorden och avgöra vad Svea Håvret. Historiskt, när jag var ung, så var ju Svea Hovret Sveriges viktigaste domstol. Men det har ju urvattnats ganska mycket sedan dess. Eh, vi har väl inte sett slutet på det här än, men det är klart att, att Birgitta måste ju vara helt förstörd. Och, eh, jag ska ut på Dalarö där hon bor imorgon morgon och träffa henne. Jag ska och, ge en, lite mod och råg i ryggen. Så att det, men det är klart att det är jobbigt. Så att det, mm. Har du träffat henne innan eller är det första gången? Som det... Nej, jag känner henne väl. Så ja. att är... Nej, jag tänker att det är första gången som ni kommer att prata om det nu. Ja, vi har smsat innan så att, men jag har kontakt med henne. Mm. Vad kommer du fråga henne? Jag kommer att fråga om år förstås. Ja, men det är det viktigaste. Det är ju människan så att det är... Det är Historiskt har ju Sverige och Danmark alltid legat i krig med varandra. Så Jag vet inte om det här är någon sån här fortsättningskrig på våra vår relationer med Danmark. Men Birgitta har ju också en nackdel, att hon kommer från Jylland. Och, och väldigt många har ju svårt att förstå jylländska. Det, det, när jag gick i skolan läste vi danska. Så att, men, men, det är väldigt skillnad att förstå Köpenhamns danska eller Kjellans danska än Jyllans danska. Det, det, det kan ju hända att både de journalister som inte är djuven och domstolen har ett missförstånd i, i kommunikationen. för att menar, Är det någonting, Begitt, inte är så är det en skurk. Nu får man inte säga det. men det är, Jag tycker betrakta henne som en hedersman och är ett bra med i hennes sällskap. Men hur ser du på Swedbanks agerande? I allt det här då? Ja, det tycker jag inte alls om. Nej. Har man kastat henne under bussen? Ja, eller framför... Ja, typ, det är inte så kul att bli överkörd av en buss, men, men det om man upplever att det har hänt... Det, jag har aktier i Handelsbanken och i SEB, men mm. vägrar köpa aktier i för det där. Ja, det Ja, är så. Men, men din historia, då? Du stod ju själv åtalad och friades i tingsrätten för grovt Det togs alltså inte vidare då till hovrätten. Har, har tillämpningen av lagen ändrats sen dess, tror du? Nej, det var ju två helt olika saker. så att det, det äh, det är så generellt, där grovt fylleri. Jag, jag, jag känner inga likheter med, med det här åtalet mot som, Nej. Det är inte så att man har blivit hårdare nu? Jag, jag tycker allting blir hårdare och tuffare. Det är väl bra att det finns regler, men, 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 men jag, jag, jag förstår mig. Jag skulle inte bli förvånad om, om HD tar upp den här domen. För det vore ju kioskvältare om hon får krypa in i finkan. Men Det räcker med att hon får albansk Rolex. Jag vet inte folk vad det är, men fotboll. Ja. Så att, men... men är, jag är förvånad. Böter hade väl räckt och villkorlig dom kunde väl ha varit... Men att, att hon ska krypa in i finkan är, är för mig är helt främmande. Ja. Men eh, Bonnesens advokat har ju sagt i alla fall att man ska överklaga till högsta instans. Om det nu blir så, eh, hur, hur hade du lagt upp försvaret där? Jag är ju inte advokat, men, men hon har ju en av Sveriges främsta advokater. Så att, eh, han kommer säkert sköta det där utan, på ett utmärkt sätt utan att jag behöver ge honom goda råd. Mm. Jag tänker, ni på HQ Bank blev ju av med tillståndet. Um, är det någon skillnad när... För såna åtgärder har ju inte varit aktuella för Swedbank. Är det någon skillnad De fick på... ju ganska stor bot. Jo. jo. Men jag tänker, är det någon skillnad på mindre och nischade banker och åtgärder för storbanker? Absolut. Bygg to fail, säger man på engelska. Men för stor för att gå under. Men det är... Det är klart att spelreglerna för Handelsbanken och Swedbank är annorlunda än vad det är för HQ och Carnegie, som då, båda två blev av med körkortet. Mm. Borde man ha fått ett, ett starkare straff i så fall? Swedbank? Eller? Nej, jag är inte satt i jorden och utdöma straff på andra. människor. Det, det finns ju myndigheter och, och, och domstolar som gör. så att... Ja, men om vi kollar framåt, vad får det här för konsekvenser? För näringslivet, kan man tänka sig att bli mer försiktig och eh, återhållsam? Det här gör ju att man vågar inte säga någonting och ska inte säga någonting utan allt ska kommuniceras via pressreleaser och sådana här saker så att det, det vid tidpunkter som är lämpliga för börsen. Och när, och varje grej som händer ska ju ut på marknaden direkt. Så om det nåt klockan 11 ska det vara ute 11.30. Men ibland måste man ju tänka efter före innan man kommunicerar. Så att, kan det kan ju ta nån dag. Mm. Men, men kan det inte vara positivt så att man blir lite mer återhållsam men mer transparent? Så? Du borde ju vara lite ledsen för det i sådana fall. för att Då kommer folk inte våga sitta där i studion med dig. Ja. För att det, det, det är nog ingenting du önskar och Det blir ju ganska tråkigt om vi inte kommunicerar med marknaden. på olika sätt. Mm. Och Den här typen av aktiviteter, att man sitter i en studio och pratar direkt kommer bli ogörligt för en företagsledning. Mm. Um... Du som bland annat står bakom investmentbolaget Öresund kommer det, att, kommer det här att leda till några förändringar ser du för er? Konsekvenser för Öresunds öppenhetspolicy? Men Öresund är ju betydligt enklare bolag än, än Volvo eller Swedbank. Så jag menar det, det, vi, har ju, vi äger ju aktier i Swedbank och, och Volvo i bästa fall. Men, men Vi kan ju prata om Volvo och, och, och Swedbank om vi äger aktier men, men då sitter vi ju inte i styrelsen. Så att, mm. Christer Gardell har ju varit ute och ute sagt till medier nu idag att det här också kan leda till krav på högre kompensation från börsbolagsdirektörer, då som en slags riskpremie. Christer är ju begåvad, så han gör ju en riktig analys. Där. Ja, håller du med? Ja, Helt och hållet. Ehm, och... Ehm, liksom... Till sist, då. Finns det... Hur ser du att, att man kommer gå vidare efter det här? Eh, på det stora hela? Kommer det liksom företag bli mer återhållsamma? Kommer det att bli liksom hårdare granskning framöver? Eller? Ja, men det har ju rum sen jag föddes, hårdare regler. men mm. När jag var så fick man säga vad man ville missbruka insiderinformation utan att det var obehagligt. En del av förändringarna är bra, men det här tycker jag är lite olyckligt. Mm. Stort tack för att du kom hit. Tack så mycket.